man måste inte bara hantera det som har hänt, man måste hantera sig själv och hur man själv reagerat i situationen och ja, hur hanterar man sorgen? Det är mycket, det är väldigt, väldigt mycket. Det har nu gått 14 år sedan den ödesdigra dagen på Västermalms gymnasium i Sundsvall när Kristoffer förlorade sin sambo Frida Norgren i en helt oprovocerad attack från en före detta klasskamrat. Gärningsmannen, då 19 år gammal, dömdes till sluten rättspsykiatrisk vård. Kristoffer ser tillbaka på livet efter händelsen. Det är ju helt okej att sysselsätta sig och kanske ta en liten dropp i taget av det här, för allting måste ut förr eller senare, och desto bättre kontroll man har på strömmen av känslor, desto enklare kommer det vara. Så man ska inte skämmas för att man vill slösa bort varenda vaken timme på att titta på tv. Det är okej, det måste få hända. Man måste känna vad kroppen och huvudet och känslorna vill för att komma vidare.